Project for Sugar Ads, Sarnia Figuren där. Jag skriver ett trick för det färgade områdets area. Så ska vi först titta det områdets area. Det är svårare att ta hand om, därför det vet inte vi vad den har. Det vet inte vi. Det vet inte vi vad den har heller. Höjden vet vi, men vi vet inte de två som jag har lagt frågetecken då. Men vi vet hur man gör med den här icke-färgade. Så har vi arean av det vita, ser vi. Så har vi A multiplicerat med B, alltså höjden är B, exakt samma som finns här, dividerat med 2. Och sen arean av det hela, det vet vi också, alltså A multiplicerat med B. Så hur man färgade då A av det blåa då, det måste vara A multiplicerat med B, så det är med A multiplicerat med B, dividerat med 2. Och det är exakt samma som A multiplicerat med B, dividerat med 2. Alltså en hel, så det är med en halv, så blir det en halv. Hur visar jag den då här i figuren? Det går att visa här i figuren. Om jag sätter in här, där. Så ser du att den här är lika. Och den här och den där är lika. Så de måste vara samma. Vita och blåa har samma area eller yta.